Klart. Ett. Två. Kör. Och då har vi igång dagens tredje lopp, Baron de Chess lopp. Och vi har då Skogsgårdens Milton, Frida Karlsson Pudel i ledningen. Startade ju då lite före tre andra hästar som har närmat sig bakifrån, och det är framförallt Trollmor Vilma Göransson som försöker utmana här om ledningen. Men det är fortfarande Skogsgårdens Milton som håller innespåret när de passerar här med varvet kvar. Sen har vi lite tilläggshästar. Det är bland annat Ventum Z som har startat bra. Kommit snabbt i kapp de framförvarande. Och vi ser att även Beauty Linus Nilsson har startat bra. Med mycket tillägg hade vi Algunnens Öride, Britta Lunner, som där också passerar med varvet kvar. Men det är ganska långt fram till de ledande hästarna, där det nu är Trollmor Vilma Göransson som har tagit hand om ledningen. Jag tror att det är häst nummer 5 som ligger tvåa, Lindåsens Nadja Josefin Karlsson. Men det är fortfarande häst nummer 4, Trollmor Vilma Göransson, som har bra fart där på bortre långsidan och drygar ut lite grann försprånget till de närliggande hästarna. Den närmast som försöker hänga på är Lindåsens Nadja Josefin Karlsson. Och sen är det lite längre bak, häst nummer 3, Rosenbergs Attacka, Sara Pernbäck, som nu utmanas av Ventum Z, Linnea Olsson, som hade ju en hel del tillägg men som också då har gått väldigt bra. Och när de har då cirka 500 meter kvar så avancerar då Ventum Z upp på tredje platsen. Vi har även Timotej, Alva H där på en femte plats. Men fortfarande Trollmor Vilma Göransson i ledningen. Så ser vi nu då att det är Ventum Z, Linnea Karl Olsson som försöker nu i vida spår. Och jag tror att det blir svårt för tilläggshästarna. Det är bra fart på några lite längre bak. Bland annat då kommer Algunnens Öride, Britta Lunner. Men det är långt fram till Trollmor Vilma Göransson, som håller fortfarande ledningen här när man går in på upploppet. Det kommer bli ett spännande upplopp, för det är många hästar med här. Och vi ska se här hur det utvecklar sig. Det är Ventum Z, Linnea Olsson, som ligger snett bakom Trollmor och som givetvis gör allt vad de bara kan för att försöka utmana. Och det kommer nu närmare och närmare. Och det hornar till här ordentligt här på upploppet. Det är fortfarande Trollmor och Vilma Göransson som håller ledningen. Men nu är det inte stor ledning här. Och det blev tyvärr en liten galopp där. Och då är Ventum Z direkt uppe och tar hand om detta. Och det blir Ventum Z och Linnea Olsson som tar hand om ledningen. Eller som tar hand om segern. Före Trollmor Vilma Göransson. Och sen hade vi häst nummer 9, Algunnens Öride, Britta Lunner på en tredje plats. Sen är jag lite osäker vem det var på tredje plats. Eller fjärde plats, jag får återkomma om det. Och vi har då samtliga hästar i mål i dagens tredje lopp, Baron de Chess lopp. Och jag får återkomma här med den exakta...